Megapol. Vi blandar dagens största hit. Blandat med det bästa från igår. Ja, mycket blandad musik. Mycket bra. Helt klart. Mix Megapol. Ja, vi kan inte annars se ut riktigt än 9:03 klockan. Äntligen morgon, det är jag som Adam Alsing. Jag heter Gry Forssell. Och jag är din eran väpnare, Anders Timmel. Jag ska alldeles strax berätta hur det gick i Paradise Poker 2005, dagens final. Men alla först ska vägna oss åt den så kallade Wallander-tävlingen. Ja, vad är det nu då för härlig tävling? Jo, det ska jag säga. Det är en tävling där man har möjlighet att bli skådis. Ah. Man ska tävla genom att läsa en replik som vi har på hemsidan på äntligenmorgon.com. Och den som läser den bäst går vidare till finalen. Och finalen är på fredag och första priset är en roll i den kommande filmen om Wallander. Just det, repliken man läser, den är från den Wallander-filmen som har premiär nu, som heter Mastermind, som jag har hört ska vara bra. Grym, sa ju Wiklund. Ja, och i prispotten finns också massa biljetter förstås till Mastermind-filmen. Och de som tävlar idag, de som har anmält sig, det är till att börja med Sylvia Krenn. God morgon. God morgon, god morgon. God morgon Sylvia, hur är läget? Ja, det är bra, bra grej. Det går ju bra för Luleå hockey nu, så man kan väl inte annat än vara glad. Trampa på, går som tåget. Ja. De fick stryk senast, då? Ja, men då mot Djurgården, ja, hemma. Men vi vill inte vara några glädjedödare, men de fick stryk senast. Sen tror jag att några djurgårdare låg med några norrländska tjejer och börjat norrländska killarna sura för att det gick upp några 08 och tog bruna. Fortsatt bra infartsmorgon. Tobias? Tobias? Ja. God morgon. Hej, hur är läget? Det är fint. Du, alltså, Sylvia och Tobias, ni ska nu tävla i den här tävlingen. Ni ska läsa upp repliken varsin gång. Och hur kommer det gå till? Sen bedömer vi vem som är bäst. Ja, jag tänkte Jesper Salén är ju här. Han är ju skådis på riktigt, han. Förstås. Jesper är han kommer vara hela veckan. Så att jag tänkte att han kunde få vara med juryn. Ah, om det är okej för Jesper. Första gången i mitt liv som jag känner mig viktig här. Är det okej för dig att du gör det, Jesper? Ja. Jesper är our guy i pokertävlingen. Så att det är därför han är här. Men det är jättebra. Lotten inte bort det här nu, ungdomar. Lotten har avgjort att det är Tobias som ska börja läsa. Har du repliken framför dig? Ja. Underbart. Då säger vi varsågod och läs. Det här var ingen olycka. Det var bara ytterligare en del av hans plan. Ser ni inte hur allt hänger ihop? Bra! Bra! Tobias! Mycket bra, Sylvia. Det där blir svårt att slå. Ja, jag får göra mitt bästa. Ja, helt omöjligt det. Han gjorde en liten egen tolkning också. Den första raden är, det här var ingen olyckshändelse. Men olyckshändelse och olycka, det är samma innebörden. Mm. Sylvia, varsågod, läs. Tackar. Det här är tanne fan i mig ingen olyckshändelse. Det är bara ytterligare ett steg i hans plan. Ser ni inte hur allt hänger ihop? Är det nästa så att vi ska ta... Kan du bedöma på det här? Känner du att du har tillräckligt med... Nej. Jag vill nästan höra en gång till från de båda. Ja, det är ingen dum idé. Jag tycker det var oerhört jämnt. Ja. Säger vi Tobias? Får jag ge lite coaching? Ja. Och se om de kan regissera så här. Ta regi. Ja. Tänk på att det är, ni får inte läsa det som rader. Det är inte tre olika punkter. Det är liksom ett sammanhang. Oh. Förstår ni? Ett sjok. Ja. Oh. Exakt. Demon. Lill Ingmar här. Ja. Tobias? Ja. Är du beredd? Ja. Oh, and action. Det här var ingen olycka, det var bara ytterligare en del av hans plan. Ser ni inte hur allt hänger ihop? Bra! Bättre, med lite coaching. Sylvia, varsågod. Det här är ta mig fan i mig ingen olyckshändelse. Det är bara ytterligare ett steg i hans plan. Fan, ser ni inte hur allt hänger ihop? Oj, lite egna. Vad heter det? Agerar ut. Ja, målar med språket. Ja, du slog ju något också, va? Ja, han stängde ju dörren när han traskade ut. Han var lite besviken på sig själv när de inte hade kommit på det här. Ja, det var det som var special effects. Lite action. Mm. Ja, jag ska säga Jesper, vad säger du? Vem är dagens vinnare? Det är... Vem Sylvia. Går till finalen? Sylvia! Sylvia! Ja. Vet du, jag kan grattis. Du kan motivera dig. Jag kan motivera dig för att det handlar ju om att man ska göra replikerna till sin egen lite sådär. Och då, du gjorde det med att lägga in lite fan och sånt där. Fan. Fast nu blir jag osäker. Du kommer tåström också. Det var faktiskt Sylvia som vann den där. Tackar, tackar. Bra jobbat Tobias direkt. Ja, tyvärr inte ända fram. Det var jättebra också Tobias. Och Sylvia, du är vidare till finalen på fredag. Fint. Så hörs vi då igen. Fint.
Och ni andra som vill vara med och tävla i Wallander-tävlingen och tävla om chansen att få vara med i den nya Wallander-filmen, ni ska gå in på hemsidan antligimorgon.com. Och öva på repliken. Och i finalen får ni möta mig. Nej. Jag vill också vinna. Alldeles strax, hej arbetslös. Alldeles strax ska jag prata med. Vi ska nämligen se vem som har vunnit Paradispåken och också prata med honom. För det är en kille som har vunnit. Först musik från Backstreet Boys. 7:07. Det här är Incomplete. Vi vill varna känsliga lyssnare för att följande program kan verka starkt upphetsande. Sporten med Anders Timell. Hej, hej, hej. Finsk muthärva i fotbollsvärlden. Och det är så att Alliansen förlorade med 8-0 emot Hakka i somras. Och det är oftast thailändska storspelare. Men som är det här en nyhet vi hade för 2 månader sedan? Ja, men nu är den ännu värre. För att det är mycket större än vad man har trott. Och det har inte bara varit de här avgörande matcherna, utan det har varit de här småmatcherna som ingen har brytt sig om egentligen. Så 8-0 alltså blev det här matchen. Det brukar inte bli. De visade bilder igår på Sportspegeln också. Lite kufiska målmål. Och slängde lite åt vänster. Man gick åt höger. Liksom med facit i hand så såg det väldigt udda ut faktiskt. De ska inte förlora med 8-0. Vi hade en sån här spelskandal egentligen för ganska länge sedan. Jag tror 88 eller 89. Det var Thomas Malmqvist, jag tror också han som kom på den på Expressen, som kom på den här spelskandalen. Det var Baltic-spelare faktiskt, som en färg från Karlstad. Även Luleå-spelare i hockey också. Och man, det vet man väl inte? Nej, man vet, det var inga bevis på det egentligen. Men nu är det bevis. Och någon från Expressen bad ju om ursäkt dessutom. Ja, Thomas Malmqvist gör det. Men han var lite rätt ute i alla fall. Men det är farliga. Inga killar man ska leka med. Det är mafiosos. Ja, man ska darra lite också när man går och lägger sig. Alpin skidåkning i Svenskbacken igår. Madonna di Campiglio. Lättare att säga än att stava. Och det var ju där Ingmar tog sin första vinst. Ingmar Stenmark 1974 redan. Och igår var det då Marcus Larsson som var 24 efter första åket. Åkte upp sig till 10:e plats. Han hade tredje bästa tid i andra åket. Men vann gjorde Giorgio Rocca från Italien. Och det snöade lite lätt i de södra italienska alperna. Det var snyggt. Hockeykväll igår också. En gammal kompis till Adam Alsing var med i hockeykväll igår. Det är lite snack om vilka icke-NHL-proffs som ska vara med. Och där propsar faktiskt Andreas Johansson på en plats i laget. Han spelar för Servette nu. Det är klart han ska vara med. Han borde få vara med. Jag träffade faktiskt till och med Andreas Johansson nere på mitt jobb, andra jobb där. Med Adam just. Adam var superstolt. Jättekul. Och jag var ännu stoltare för jag var ju liksom där via Adam. Kände Andreas kul att se. Det var då jag hade hand om hans rehabträning den där kvällen. Det var det. Det funkade ganska bra. Han drack mojito och så det stod härliga till. Det gjorde han inte. Det var jag som gjorde det. Ja, det var det. Förlåt. Han spelade för Genève i alla fall. Men det var bra hockeykväll igår igen. Och Briard satt i studion. Alltså Bengt-Åke Gustafsson. Han ser ut som en yrvaken struts också. Eller en nykläckt unge fågelunge eller någonting. Och så hade Peter Jihde skaffat skepparkrans. Ja, men på riktigt hade han det. Ut. Det var 2 spridda och en i klunga. Det är ingen som anar middag. Skepparkrans, det är alltså polisonger som går hela vägen runt. Det var på väg att börja bli någonting. Jag vet inte varför han sparar på. Det såg inte bra ut alls. Fattar inte det alls. Och så var Roger Melin också, tränaren i Linköping, men han ser ut som pappan i Simpsons. Och, men det är en sån där fan som jag ändå skulle krypa upp i när det blåser snålt ute. Roger Melin är en mysgubbe för mig. Och en kille med ganska hårda nyper dessutom. Det går bra för Linköping i hockeyn. Och till sist också så tycker jag Paolo Di Canio, Lazios fascist-svinspelare som jag kallar honom, som igen mot Livorno på bortaplan hälsade publiken med ett fascisthälsning. Och det tycker jag är vidigt. Alltså stäng av dem från all idrott. Eller skicka upp dem kanske på de här och titta på de här gamla koncentrationslägen i Tyskland för att se hur det verkligen var. För att vidare blir det inte, tycker jag. Han gjorde det förut också. Ja, då fick han böta. 94 000. Ja. Och man ska inte uppmuntra sig utan ta bort Paolo Di Canio från allt vad idrott är. Tack för mig. Hej. Vi vill göra känsliga lyssnare uppmärksamma på att Sporten med Anders Timell nu plötsligt var slut. Äntligen morgon. Äntligen morgon. Adam och Gry. Son of a plumber, Joanna says. Det är egentligen morgon, det är jag som Adam Alsing. Jag heter Gry Forssell och vi har en gäst i studion fortfarande, Jesper Salén. Ja. Skådis Jesper. Ja. Och så poker Jesper. Ja, till skillnad från Stefan Sauk så tycker jag att det är okej när man kallar mig för skådis. Och det var ju ditt program. Ja, Silikon faktiskt. Förresten. Förlåt. Jag hade med Stefan Sauk en gång, vi råkade kalla honom för skådis och så sa han, vad kallar ni författare för? Författis också. Författis. Skit, att du kommer ihåg det. Jo, men det där har jag kommit ihåg länge. Han har ju en poäng. Vad kallar ni författare? Författis. Nej, men vad fan. Är man lite, vem är det som töntar runt i...
rock som sagt. Ja. Idag. Han har i alla fall jobb. Vi följer Paradis Pokern. Snälla skriv. Vi följer Paradis Pokern 2005 The Christmas Edition där 10 spelare möts varje morgon. En vinner 50 000 kronor att spendera på upplevelser. Jesper är our guy. Om du vinner så går 25 000 till välgörenhet och 25 går vidare till fredagspotten. Hur gick det idag? Idag kan jag säga att det är bottennotering för Jesper. Oj! Åkte ut som 8. Så att det, har ni någon bu-knapp? Nej, vi har ingen bu-knapp. Det är ett positivt program. Ja, det har jag faktiskt inte märkt förut att det är. Så att, oj! Det var lite intressant. Oj! Men, varför gick det så dåligt idag då? 3 från slutet. Varför flyger inte höns? Men det bästa är att du får en ny chans imorgon. Det är det som är skönt. Så jag behöver inte gräva ner mig. Och det är bra spelare måste jag säga. Det kommer jag aldrig sticka under stol. Det är bra spelare man möter. Ni som vill vara med i morgondagens final, ni ska kvalificera er ikväll klockan 21.00. Gå in på hemsidan antligimorgon.com. Klicka vidare till Paradispoken 2005. Kodordet idag är Barbados. Just det. Och vi ska snart prata med vinnaren också. Vinnaren av dagens final. Mix Megapol. Äntligen morgon har en egen adventskalender. Gå in på vår hemsida antligenmorgon.com. Där kan du vara med i vår hemliga tomtetävling och vinna en DVD med hårddiskinspelning. Ja, tänka sig. Idag ska du öppna lucka 13. Äntligen morgon, klockan närmar sig 9:30, September Satellites. Vi har ju följt Paradise Poker 2005, The Christmas Edition den här morgonen. Och vi har ju då vår Arga Jesper gick det inget bra för. Däremot så gick det jättebra för Sam! God morgon, grattis! Tack. Vad roligt! Du kom in på ett wildcard, Sam. Jajamän, mycket överraskande. Vilken plats kom du i gårdagens kvalificering? 200 kanske. Och då har man en dator som väljer ut 2 wildcards. Det är de 7 bästa från kvalificeringen och så är 2 wildcards. Hur många är det som spelar i kvalificeringen? Det var 700 igår tror jag. Okej. Det är rätt många. Jo, det är riktigt svårt. Ja, visst. Men så gick du och vann? Ja, jag hade lite flyt. Vad vann du på? Damfyra i ruter. Åh, du ser. Och vad var det till sist när alla korten var uppe på bordet? Jag fick par damer medan han visade upp 7-7. Ah, bra. Var det en skön känsla? Ja, kan man säga, lugnt säga. Var du nervös? Ja, jag är fortfarande nervös. Fast det verkade väldigt cool, men du har ju spelat mycket, berättar du. Ja, jag har spelat i 2 år nu, så att... Bara på nätet eller även mest i verkligheten? Mest på nätet. Du vet att du måste komma och behärska när du spelar på nätet. Inte absolut. Trilla dit. Nej, bra. Men du, nu har... Jag har redan trillat dit i och men på ett bra sätt. Men du spelar inte bort hus och hem? Nej. Ja. Bara huset. Du, samlar du på ni 50 000 kronor. De kommer komma in på ditt konto klockan 12. Och då har du 5 timmar på att spendera dem på upplevelser. Du får inte ha kvar något när du är klar. Du har träffat Upplevelseakademin, Bröderna Schulman antar jag. Ja, de tipsade om en viss herr Bingo Rimér. Mm-hmm. Vad tyckte de att du skulle måla? Göra en julkalender med lite damer. En egen julkalender? Där du är med på bilderna? Troligtvis. Det är ju en briljant idé. En egen julkalender. Ja. Men gud vad fint. Se till att du delar in där i dealen också kopiering så att du också får... Så man får inte behålla... Nej, man får inte ha något kvar. Men då får han ju betala för själva papperskopierna sen själv privat. Ja, du får betala för pappret själv. Så måste det bli. Ja, själva kalendern får man betala för själv. Ja, och sen så själva fotningen blir ju i och med att man inte får... Och ja, det är en gråzon. Men det där säger ingenting. Men det är en strömsumma jämfört med vad det skulle kosta att fota. Det tror jag också. Ja. Vad kul! Så att, vi får väl höra imorgon då. Jamin åker ju med dig ut klockan 12 och så har du 5 timmar på dig att bränna de här 50 000 kronorna. Det ska bli intressant. Och det du inte klarar av, det går vidare till fredagspotten. Ja. Där det idag finns 55 400 kronor om jag har räknat rätt. Får vi se hur mycket du bränner då. Ett tips bara. Håll inte igen. Bara kör nu. Fullt ställ. Mm. Det skulle till och med bli Grand Hotel sen efteråt. Så att... Oh. Ja. Upplevelseakademin verkar fungera fint alltså. De kan tänker liksom... på själva hoppas jag. I alla fall en. Ja, du ser. Du kommer komma. Jag vill ha riskaviar. Inga riskaviar från där. Ja. Det är därför. Vad dåligt. Sam... Till att den kortare brorsan följer med. Fan, är snällare. Okej. Okay. Sam, vad kallar du för när du spelar? Diff Rule. Diff Rule, alltså Diff. Ja. Djurgårdens IF Rule. Jajamän. Nej. Ytterst omoget, jag vet, men... Nej, det är väl inte värre än tror många mig, andra. Tror du är rätt sällskap här, kan jag. Ja, faktiskt. Ja, men ha det så trevligt nu när du bränner pengarna. Tackar så mycket. Så får vi höra imorgon, strax efter 7, vad som hände egentligen. Sam, dagens vinnare alltså i Paradispoken.
Äntligen morgon. Äntligen morgon. Med Adam och Gry. Roxette, it must have been love. Egentligen morgon, det är jag som Adam Alsing. Jag heter Gry Forssell. Ibland undrar mig, du har kört din Alsing, världens bästa Alsing, i samband med Vin Adams pengar. Ja. Jag har fått ett mejl från en kille som heter Mattias. Ja. Och han har skickat en bild som heter Alsing på taket. Han har gjort en jätterolig bild av Karlsson på taket med ditt ansikte som är fantastiskt. Är det sant? Jag måste kolla. Han skickade till mig också. Ja, det tror jag då. Som vi kan försöka se om vi kan, inte kan lägga ut på vår hemsida sen. Den är väldigt, väldigt bra. Jag ser ut lite som Cornelis Vreeswijk däremot. Ser du det? En blandning av Cornelis Vreeswijk och Karlsson på taket. Det ser helt galen ut, men den är väldigt rolig. Ja, vi får lägga ut den. En rolig bild är tydligen också under lucka nummer 13 i vår julkalender som finns på vår hemsida antligamorgon.com, där man kan vinna en DVD, inspelningsbar DVD med hårddisk, va? Ja. Ja. Har du tittat på bilden? Nej, jag har inte det, men jag hörde. Jag var ju på dagis, men jag hörde i radion när ni pratade om det. Den är ju inte på riktigt. Är det så? Mm. Jag ska kolla sen. Mm, ja, jag kan meddela att det inte är riktigt. Hör du? När jag åkte till dagis så lyssnade jag ju då på radion i bilen. Och då hörde jag när ni träffade Jenny Schaffer. Vad trevligt det lät. Ja, det ska vi prata om alldeles, alldeles strax. Mm. Först vill jag berätta för dig om en riktigt korkad. Varför ska man inte köra bil när man har druckit sprit? För att man inte kan köra bil. Exakt. Därför att man är livsfarlig. Mm. Och man gör ofta konstiga saker och en fara för sig själv och andra medtrafikanter. Dessutom är man dum i huvudet. Ja. Vilket denna tyske man bevisade med all önskvärd tydlighet. En 31-åring från Tyskland kör packad. Bilen stannar. Han får punktering och bilen stannar. Och han ringer till bärgaren och säger: hörni, nu har min bil lagt av fullständigt och ni måste komma hit och fixa den. Och kom snabbt för att jag är rätt full. Och jag har inget körkort. Nej. Och det vore ju för jävligt om polisen kom. Så sa han när han ringde till bärgaren, trodde han. Han ringde till polisen. Nej. Han slog fel nummer. Nej. Så istället för att ringa till bärgningsrörelsen så ringde han till polisen och sa: min bil har gått sönder, kom fort för jag är rätt full och inget körkort. Och polisen sa: ja, han ville att vi skulle komma dit fort, så det gjorde vi. Herregud. Där ser man hur korkad man blir. Man blir inte bara dålig på att köra bil, man blir också dum i huvudet. Ja, det blir man faktiskt. Man ska inte köra. Alldeles strax, Janne Schaffer, fantastisk. Jag spelade lite gitarr för oss också. Det var tråkigt att du missade det. Ja, men du hade ju andra sidan mysigt med Vincent. Ja, det hade. Vad sa han, Vincent, din son som hade sitt första Lucia-tåg? Han tyckte faktiskt att det var toppen. Jag trodde inte att han skulle vara så delaktig. Men han gick där med tomteluva och satt på trappen. Och han sjöng inte, men han satt verkligen med stora ögon och kolv och Lucia överallt. Och han tyckte det var toppskoj. Men bor du en liten teaterapa, Janne? Nej, det är han inte. Han är skämtare, man är ingen teaterapa. Och sen gick alla barn och alla vuxna in på dagis för att fika då, att man kan gå. Ja, tussan. Ja, det gick bra. Du var ändå borta en och en halv timme. Ja, men det var trafiken, det är det sjukaste jag varit med om. Stockholm. Uff. Sån trafik har ni inte i Luleå. Nej, det är det som är bra med att börja jobba tidigt. Man slipper det där, det var uff vad vidrigt. Ja, det gör. Vi ska lyssna på Janne Schaffer alldeles strax. Mix Megapol. Vi blandar dagens största hit. Blandat med det bästa från igår. Blandningen. Nytt och gammalt. Mycket bra. Mix Megapol. God morgon Sverige, god morgon Gry Forssell. God morgon Adam Alsing och glad Lucia. Ja, det är samma, det är tisdag. Mm-hmm. Har du någon lust och aktivitet ikväll? Nej, jag var ju på sonens dagis. De firade Lucia i morse, sjöng. Jag spelade in lite, jag vet inte om det går att höra. Vill du, ska vi prova? Vi testar. Definitivt. Va? Ja. Du hör ju, jag spelade in dem när de sjöng på Lucia-tåget. Nej, inga Lucia-aktiviteter ikväll alls. Skönt. Ja. Eller? Ja. Frågar jag ska göra ikväll? Vad ska du göra ikväll? Jag ska stå och hänga med en ishall. Ja, men vad härligt för dig. Har du hört den förut? Kul att få komma ut lite. Ja, visst är det. När jag träffa lite folk.
När jag då åkte till och från dagiset för att bevittna detta fantastiska Lucia-tåg, så lyssnade jag på radion i bilen. Då hörde jag när du träffade Janne Schaffer och hans gitarrist, eller vad var han? Nej, Janne Schaffer gitarrist. Ja, det vet jag, men vad var Tobias? Sångare. Sångare, ja det var han själv bra. Mm, mycket bra. Han ska vara med i Electric Banana Band också. Nej, vad coolt. Han ska vara kameleont i Melodifestivalen. Nej, vad roligt. Och jag hörde om Bob Marley-historien och jag hörde om Sir Janne. Det var väldigt också festligt. Och då får du höra allting igen. Vad kul. Så här lät det. Äntligen morgon. Äntligen morgon. Med Adam och Gry. Vi säger välkomna till Janne Schaffer. Ja. Ja, tack, tack. Och du är inte själv, Janne? Nej, jag har en väldigt god vän med mig. Som heter? Tobias har vi kallat honom när han är ute och sjunger med mig. Men annars heter han Tobias. Tobias Ågren, just ja. Det. Välkommen. Så du sjunger, varför sjunger inte du, Janne? Ja, vill du verkligen veta det? Ja. Ska jag visa prov? Det låter lite sådär. Det tyckte jag var rätt fint. Har du några Lucia-minne, Janne? Ja, jag satt och bläddrade i mitt minnesanteckningsblock här. Och jag har ett litet minne faktiskt. Så det kan ju vara nästan preskriberat nu. Det är 1971 talar vi. Och jag är på turné med någonting som heter Marsfolket. Som du förmodligen inte hört alls. Nej, de har jag inte hört alls. Det finns några medlemmar som du känner till. Det var Claes Ejerstam, det var Björn Schiffs och lite andra. Vi hade samlat ihop oss, vi visste inte vad vi skulle göra. Sen var vi ute på lite turné och spelade vi i Växjö. Barbarella, känner du till det? Ja, det vet jag. Gammal diskotek där. Och det hade vi en arrangör som gjorde lite ett misstag. Han bjöd nämligen på lite glögg och liknande drycker före konserten. Till orkestern så att säga. Så att plötsligt mitt under konserten så ser vi att basisten är borta. För då har han sprungit på muggen faktiskt. mitt under konserten. Ja. Och sen så fortsatte det här i samma glada anda. Så att det blev efterfest på hotellet faktiskt. Överraskande nog. Och den höll på så länge. Så att, och det var då en del elever från en närbeliggande skola som plötsligt säger: oj, vi måste till skolan, vi ska gå lussetåget. Var på några av oss. Hade ni elever från den närbeliggande skolan på efterfesten? Just precis. Så att det var en stor fest på hotellet. Och sen efter, plötsligt säger de så här: nu måste vi gå. Vi måste sticka iväg. Vi ska gå på lussetåg i skolan. Då hänger vi med. Så vi virar in oss i sån här lakan och grejer. Och satte på sån här... Och så gick vi med i lussetåget faktiskt. Och slutet, alla var väldigt glada. Björn Schiff, Janne Schaffer, Claes Ejerstam. Ja, några till. Ja. Det var väldigt skojigt faktiskt. Och sen gick vi och la oss och sov faktiskt. Då spelade vi på Mali också. Ja, såg jag, det visste jag inte. Alltså visste inte det? Nej. Nej, men han var här, förstår du. Det är en ganska lång historia, men ska jag hinna dra hela? Halva. Jag vet inte hur lång den är, men pröva. Nej, det var så här att 1972 så jobbade jag väldigt mycket som studiemusiker. Och då kom det hit en amerikansk soulsång som heter Johnny Nash, kanske ni spelar ibland. I can see clearly now. Han skulle spela huvudrollen och skriva musik till en svensk film som heter Vill så gärna tro. Kommer du ihåg den? Nej. Inte så konstigt, det är en absolut sämsta film som vi gjort. Okay. Men i varje fall, det är inte det som är intressant filmen, utan det är filmmusiken. Alltså vi satt ju då och spelade in, när man spelar in filmmusik så tar det 2-3 dagar sådär. Men här var det 1 vecka, 2 veckor. Och mitt på 3:e veckan man förstår att vi håller inte bara på med filmmusik. Vi håller på med Johnny Nashs nya platta samtidigt. Fast han lät skivbolag betala alltihopa. Aj, briljant. Och sen en dag så ringde han till, och då bodde hela gänget bodde i ett hus ute i Bromma. Och en dag så ringde han till mig och säger: Janne, come out to the house. We're gonna play some new music. We're gonna check some new music. Ja, och Janne, ja visst, jag åkte dit. Och så spelade han upp en vinylskiva. Så han bara: what do you think about this, Janne? Oh, it's nice. I'm gonna bring this guy here tomorrow. We're gonna teach you to play this new music. Han kom inte dagen efter, men han kom 2 dagar senare. Så stod han i kostym, vitt skjorta, slips, välkammat, kortklippt sådär. Det var bara det att hela huset var fullt med folk. Men då var det någon som kom på att det finns en garderob här. Vi river ut kläderna, lägger in en madrass. Och det gjorde de det. Och där bodde han, Bob Marley då. Så han var ju på i studion och... Han bodde i en garderob i ett hus ute i Bromma. Ja, exakt. Och, kan jag komma ihåg adressen? Ja, det värsta att jag gjorde. Jag kan berätta, det finns en epilog till det här också. Ja. Och sen i varje fall så spelade vi in. Vi gjorde större etapper. Han var här som låtskrivare. Så Johnny Nash skrev musikförlagskontrakt med Bob Marley. Så han fick han får fortfarande samipengar eller stimpengar för alla Bob Marleys låtar. Och sedan alldeles nyligen så gjorde jag en liten, jag höll på med att filma en liten grej. Så var vi där på den här adressen, jag vill inte säga var det var någonstans. Men och jag tyckte pinsamt, för det här bor ju nya människor nu. Precis när jag kommer ut så kommer grannen ut och säger så här: åh, ni ska till Bob Marley-huset. Äntligen morgon. Äntligen morgon med Adam och Gry. Dido! Thank you!
Julstämning. Jag försökte låta som en thank you. Den här äntligen morgonen börjar lida mot sitt slut. Ja, tyvärr, men du, vilken fullspäckad morgon det har varit. Jag har inte haft tid att andas ens. Janne Schaffer, Filip och Fredrik, Upplevelseakademin. Jag är blå om läpparna. Har glömt att andas? Ja, det har varit så mycket. Det har varit fullt påställ. Det har varit plattan i botten. Mm. Wow. Imorgon så kommer väl Upplevelseakademin tillbaka, va, Bröderna Schulman? Ja, och en av dem ska dessutom framföra skvaller från Stureplan. Det vill säga Alex Schulman, yes. Som man ju alltid gör när det är onsdag. Imorgon också Werner Fögeli, vad säger man, kockarnas kock känns, men han är ju ändå en... Han är ju en förgrundsfigur för Kock-Sverige. Han har en ny bok, va? Älskade mat heter den. Hoppas han har med sig någonting som inte är för fett. Tror du han tar med sig mat? Nej, jag hoppas. Önskar kostar ingenting. Vi ska prata med honom och med Anders Timmel och med varandra. Och med... Det blir så mycket annat också som vi inte kan gå in på här nu. Vi ska prata med er också. Och gå in och spela på pokern ikväll. Barbados är lösenordet. Klockan 21 börjar. Yes. Mm. Och var med i varandra-tävlingen. Antligenmorgon.com är hemsidan. Nu säger vi, allsing. Forssell. Out. Escapade. Is it worth?